arbetar skikt. Men mitt hjärta känns tryggt. Vi bygger på något stort. Vi gör oss av med gammal lort. Vi tvättar våra kläder, möts i våra inre städer. Jag vet vad du måste göra. Jag vill inte. En annan sort. Nu vet jag vad du vet. Förlåt för att jag smet rakt in jävligt nära att snubbla rakt in i din famn. En känsla av hamn. Och där kan jag vara, bara, bara en liten.